Nu är det dags för ett nytt avsnitt av Opassande. Nu har jag bjudit in Isak Jansson och Carl Stanley. Och Carl håller på att propagera för hur bra det kan vara med rasism ibland. Det gör han, absolut. Vi försöker säga emot honom, men han är som tokig i rasism, Carl. Om du gillar sånt här så prenumerera på kanalen. Klicka jättegärna på tummen upp. Och om du gillar det jättemycket så kanske du rent av kan tänka dig att bli Patreon för kanalen, patron. Bara klicka på länken där. Eller där. Det beror på vad som fungerar. Gör det som funkar för dig. Det ska kännas rätt för dig. Kul att du är här i alla fall. Nu kör vi. Varsågod. Carl Stanley om Carl von Linné. Ja, men jag har ett skämt som... Jag började skoja lite om Carl von Linné för att jag kom på något skämt på det. Men så kommer på... Många pratar om så här... Som gnäller på Carl von Linné, men du vet, han var ju, han sysslade med rasbiologi. Alltså den jävla gubben, så han inte bara namngav blommor, utan han sysslade. Och så blev jag lite så här, fast är det verkligen så himla problematiskt? Alltså han är född 1707, den här killen. Så att det jag brukade inleda med var typ så här, jag pratade om rasism i någonting, något sammanhang, så sa jag så här, men det är inte okej att vara rasist längre. För att jag tycker att det är helt rimligt att vara rasist. Alltså så här, om du resonemanget, om du aldrig har sett en människa av en annan hudfärg, oavsett om du är svart eller vit eller vad du är, och sen så du vet typ inte att de finns, sen åker du båt ett tag och går i land och så ser du någon som är i en annan färg, då hade jag gömt mig, alltså så här. Inte jag. Jag hade bara hälsat och frågat vad de äter till middag, för sån är jag, så jag är så jävla god. Jo, men det var det som liksom var, men det som liksom på något sätt fyllde upp det här, det var ju att ingen lyssnade liksom. Så fort jag sa rasbiologi var ju inte så, eller så här, visst det är klart det är orimligt att låsa in folk i, men jag tycker ändå så här, om det hade kommit en kille idag som, alltså ett helt folk som är helt gröna, så hade vi kanske varit så här, shit, vi kanske ska kolla bara. Så att de inte är helt jävla galna. Nu visade det sig att nu var ju inte folk det. Nu hade vi en jävla... Men det är så här, om du öppnar kranen en dag så är vattnet blått. Då är det inte så här, bara dricker det som vanligt. Alltså så här, det är ju någonting så här. Och det var det jag ville, det var det jag ville göra någonting med. Att så här, om du inte vet att någonting finns i en annan färg, yeah, så är det ju konstigt att hitta det i en annan färg. Då kollar man ju först, så här, vänta, är det något farligt med det här? Det är väl mänskligt på något sätt. Visst, Mengele. Men 1707, alltså idag är det ju en helt galen grej. Men då så kan det vara så här, lite rimligt ändå. Fast jag tycker inte det låter som att skämtet har något problem sådär. Det är väl kanske exemplen som man skulle vilja ha som är målande på något sätt. Jag tyckte den inskjutningsgrejen där och säga så här att lägga det på någon bara att ja, du skulle ju såklart, men nej, vadå, jag skulle förutsätta att det är likadant. Men bjuda över dem på middag och försöka få dem att förstå hur vi har det. Sen är det väl någonting också att förutsätta att människor som man inte har en relation till sen tidigare är som en själv eller vänligt sinnade eller någonting sånt där. Det är ju en ganska dålig överlevnadsstrategi. Ja, men exakt. Speciellt när man lever i en tid där man har lite kunskap om saker runt omkring. Och då är det dessutom Carl von Linné som har lagt hela sitt liv på att kategorisera in växter i namn, ja, släktled och hålla isär dem från varandra. Om han då sen applicerar det på, ja, på människor, då bara shit, han är galen i huvudet. Ja, men det nämner jag faktiskt också i rutinen. Att så här, fan, det här är en kille som jobbar med att sortera blommor. Ja. Men det kanske är nyckel också, att ha med den. Ja. Det. För det hade varit opassande hade han lagt till så här personlighetsdrag hos växterna. Ja, orkidé. Snål. Snål. Eller bara nedlåtande titlar på dem. Horplanta. Ja, men det kan man ju säga. Han har ju inte visat upp några kännetecken på att ha en negativ attityd på de indelningarna som han har haft. Liksom. Det är ju bara prästkrage. Lita aldrig på en prästkrage. Låna aldrig ut pengar till en ormbunke. Det är väldigt viktigt. Lynnig. Precis. Nej, men jag menar... Giftig. Sprider sitt gift i... Se alltid till att en ros och en tulpan inte parar sig. För det blir jävla... Hade nässlor hetat kvinnfolk, då skulle man börja få upp varningstecken. Det är roligt. Ja, men det är kanske där det är. För att det som känns är att... Alltså dels vet jag inte om det finns någonting i att så här...
Att när man går upp som så här en liten skåning på en scen och bara nämner liksom, alltså för det upplever jag varenda gång jag går in på någonting som har med liksom rasism eller integration eller vad som helst att göra, så är det som att de är så här, att bara min dialekt är som en signal att så här, vara jävligt försiktiga nu. Kan du inte säga det? Det, men det är som Luddes skämt där, att alla skåningar låter som att de säger de ska ut. Ja, eller just det. De har blivit många nu. Ja, just det. Nej, men det är väl en rimlig sak att inleda med. Upp, att, ja. Du kan ju säga det. Jag kan inte prata om omvärldsobservationer. Jag kan inte prata om rasism med den här dialekten. Liksom. Mm. Och ändå har jag saker som jag funderar på. Jag läst, eller, just det, jag kanske ska börja med att förklara varför jag blir utsatt för förtryck. Ja. Bara säga, jag vet ju exakt hur det är, för jag får ju inte säga något rasistiskt utan att det blir ett jävla liv. Ja, men, ja. Men jag hinner knappt säga något rasistiskt. Knappt säga något rasistiskt innan ni står där med innan era tygpåsar och skriker. Att jag är rasist. Sätter eld på era tygpåsar och svingar dem i ansiktet på mig. Men det är inte en grej med rasism också, det att någonstans så kan vi förklara det. I dagens samhälle så vi vet vad rasism är. Ja. För någonting. Och så här, men som du förklarar där, liksom, det är ganska självklart, har du aldrig, om vi kommer till en ny plats och folk inte ser ut som vad man är van vid. Mm. Det är klart att man ställer lite frågor och undrar lite sådär. Precis, men nu har vi så här tv, internet, vi kan kolla upp att så här, nej men kolla, det är inget farligt. Men, det är bara men att de... kanske det då, att, så här, att vi ställer jättehöga krav på äldre tiders eller vi lägger våra förväntningar på äldre tider och när det gäller rasism och sådana saker, men har vi samma dömande blick när det gäller hans inställning till mathygien vad finns det mer för någonting som man tycker är viktigt liksom, som, ja men borsta tänderna eller vad det, trafik säkert beteende. han kanske körde som en gal, vi vet så lite. Det kanske är det sista man skulle döma ifall vi visste mer om Carl von Linné. De skulle bli förvånade bara, jaha, ni hakar upp er på att han verkar lite rasistisk. Men han, för det är också såhär, ingen som tycker det är alltså såhär konstigt att ens morfar sa något rasistiskt för 40 år sedan. Nej. Men så man vet, men han är en sån gubbe, det var så då. Det är bra om vi kan få honom att sluta säga de grejerna, för att det är inte bra. Liksom. Men jag tycker det är så konstigt, såhär, hur kan vi ha den jävla rasisten på vår hundralapp? Man är såhär, fast det var ju ändå lite rimligt att han var så då. Men då finns det inte ett spår så här att jag lyssnade inte på Michael Jackson sen jag fick reda på att han var pedofil liksom. Eller jag använder inte Carl von Linnés indelning av växter sen jag fick reda på att han var rasist. Så jag kallar inte blommor för någonting. Vad kallade du rosen? Kallar du den? Okej. Du kallar den för ros. R-ordet eller något sånt. Det är också så här att man tänker nidbilden av en rasist. Mm. Det är ju någon som är lite så här dum i huvudet som är väldigt upprörd och arg och skriker åt tvn. Men det är ju liksom inte den bild man får av Carl von Linné som jobbade på universitet och satt och skrev med en sån fjäderpenna och olika ark och hade elever. Så att han gick runt liksom i växthuset bara, du din jävla, du ska inte komma hit. Det finns också något roligt med att rasism på den tiden betydde att man var berest. Så, du vet, det är bara de som har rest riktigt mycket som kan kalla sig för rasister. För de andra hade bara ingen aning. Nej, utan det är bara de mest lärda som fick åka runt. Men det här med på den tiden, oj, han är rasist, då går det bra. Men på den tiden att vara rädd för det okända är ju ganska sunt liksom. Jag bara tänker, om man hade ett litet tanke här uppe, men om man tar den amerikanska ursprungsbefolkningen liksom, när de spanska conquistadorerna började stiga land med båtarna och någon sa så här, att jag litar inte på de här främlingarna och de talar till varandra och någon säger så här, att ja, fast nu tycker jag att du är lite väl fördomsfull, jag tycker vi ger dem en chans eller någonting. Den rädslan som hade varit befogat i det. I det. Men om man hade hört en diskussion där så kanske man hade tyckt att det där ni precis. Sätter att rasism in lite hade grann faktiskt räddat dem. Ja. Att om ni bara hade skjutit dem i ansiktet med en pilbåge, ja, det första ni gjorde liksom. Ägt Men det är också väldigt kul att just att idag så är de som är rasister de som inte är ute och reser. Exakt. Och förr var det den som reste mest, den var rasisten. De som stannade hemma och trodde på skogsväsen, de var liksom helt, de var sundast på något vis åsiktsmässigt. Ska vi lämna det skämtet? Det kan vi göra. Tack. Varsågod.